Idag ska vi få besöka den innersta kretsen i Stureplan. Vi ska besöka Agaton von Bratt som precis kommit hem från sitt sommarhus i Frankrike, och vi möter den här i hans övernattningslägenhet mitt i centrala Stockholm. Stureplan och Visby ner till Saint-Tropez. Sen påstå tennisvecka, då vill man vara med. Se en brat, en äkta brat, han är kung på Stureplan. Alla vill vara med när han bjuder flott på stan. Skumpa, 10 flaskor i taget. Spritförbud, men säg vad ni vill, jag är kung. In med 10 flaskor till Stureplan och Visby ner till Saint-Tropez. Sen påstå tennisvecka, då vill man vara med. Se en frat, en äkta frat, han är kung på Stureplan. Alla vill vara med när han bjuder flott på stan. Se en frat, en äkta frat, pappas pengar funkar bra. Sen minglar man med grädden, det är jordens kick. Stureplan och Visby ner till Saint-Tropez. Sen påstå tennisvecka, då vill man vara med. Se en brat, en äkta brat, han är kung på Stureplan. Alla vill vara med, överklassens rika barn. Se en brat, en äkta brat, nu är denna saga slut. Imorgon är det fredag! Mm.